För att det här året gör jag på mitt sätt. Allt görs på mitt sätt. Har du feedback, skriv det på en liten lapp och sen trycker ihop den och sen gör du... Nu kör vi. Nej, nu kör vi. Jag har förberett det här avsnittet hur länge som helst. Det här avsnittet kommer få dig att tappa hakan rakt ner i golvet. Och om du är som jag så kommer det förmodligen få ditt blod att koka också. Så det kommer vara väldigt hälsosamt för mig att släppa det här avsnittet och få det överstökat och borta. Så jag har suttit med det här väldigt länge. Innan jag går in på avsnittet så vill jag bara hänga lite, socialisera lite. Så om du är skitstressad och inte känner för att kolla på något intro eller hänga, om du inte är med på premiären kanske du inte vill hänga med här. Men jag föreslår att du gör det för att vi bara connecta tillbaka lite. Jag har varit borta, du har varit borta, ett kvartal har gått och puff, bara sådär. Jag har haft en sån här period av reinventing myself och jag tänkte säga en månad, men det är ju faktiskt mars alldeles strax. Så jag har suttit med min nya dagbok. Hur snygg är den här? Kolla här. Den är röd inuti. Jag älskar den. Varje år startar jag året med en ny dagbok. Och det här året blev det Not White. Mycket stilig. Om du också vill ha en sån så finns det en länk nedan. För varje gång som jag visar någonting här så är det alltid någon som frågar om det. Så jag tänker att jag är proaktiv och visar upp allting direkt och vad det finns. För att vara helt transparent och ärlig så har jag tagit fram affiliate-länkar också. Och det påverkar inte priset eller någonting annat. Det är bara en kickback till mig ifall du vill använda min länk. Annars är det bara fritt fram att leta upp allting som du vill ha utanför mina länkar. I vilket fall, jag har suttit med min dagbok, druckit mitt hasselnötskaffe och jag har återkopplat med den här boken. Varje år så läser jag den här boken, The Mastery of Self med Don Miguel Ruiz och The Four Agreements. Nu är den nere i sovrummet och excuse me, men jag kan inte gå ner och hämta den. Jag läser dem varje år som ett sätt att checka in med mig själv inför året. Vad har jag för grejer som jag vill åstadkomma? Är jag fortfarande kvar i vad jag vill göra i mitt autentiska jag och så vidare och så vidare. Och varje år, alltså det är en så liten bok, titta. En sån här liten bok. Den andra är tror jag ännu tunnare. Består bara av 4 olika grundpelare i princip för livet. Och jag vet ju vilka de är. Men varje gång jag läser boken så får jag en ny insikt, en ny sån här nugget. Och det har jag suttit med under året och jag har insett satan vad stressad jag har varit. Har det helt och hållet gått över? Nej, det har det inte. För att den senaste veckan har jag haft problem med trycket i mitt högra öga. Alltså, jag skrattar men jag var lite orolig, måste jag säga. Jag var lite orolig ändå. Så jag var hos optiken nyligen och mitt tryck var över gränsen. Då när jag var hos optiken och kollade det här så hade det gått ner lite. Men under en vecka så hade jag en sån här fläck i synfältet. Och jag hade ont i ögat när jag tittade åt sidorna uppåt och neråt. Så när jag rörde ögat så gjorde det ont, så jag vred på hela huvudet istället. För att jag vet det är inte bra och jag kanske skulle kollat det på en gång, men jag hann inte. Men så är jag. Vi lipar inte i det här hushållet. Vi bara gör. Under den här tiden, när jag har suttit och jobbat med alla grejer som hör livet till, men plus suttit med min lilla egna reinvention-period inför året, vad jag vill åstadkomma. Det finns böcker jag vill skriva, det finns kurser som jag håller på med, det finns massor med saker som jag vill skapa och ta fram för att hjälpa många människor. Och när man är en, gud vad jag hatar det här uttrycket, offentlig person, som jag tydligen är, enligt folk som gärna vill påpeka det hela tiden, så får jag många frågor, många åsikter, många
vad ska man säga, berättelser. Jag får livsöden, berättelser berättade för mig hela tiden. Och jag märker ett mönster. När man får hundratals meddelanden varje dag och är man puckad nog att försöka hinna med alla varje dag, så som jag, trots att jag inte kan svara på alla, det är helt omöjligt, så ser jag ändå var det finns ett behov, var folk kämpar, var det finns saker som behöver komma fram. Så jag har offrat lite min tid framför kameran för att ägna mig åt de här sakerna och boom, det kom till mig. Jag måste verkligen skifta fokus. Och det har jag gjort på ett sätt genom att skapa en ny kanal. Den har inte startat ännu. Den heter Awakening Revolution. Gå in där och prenumerera för att vi ska prata om sådana här saker och där kommer det finnas så mycket kunskap och verktyg vem är det som du ser meddelanden konstant? Det här är meddelanden gällande ett projekt som jag snart kommer att avslöja. Jag är jättepepp på att avslöja det här, för det här rör alla oss som pratar om Agenda 2030. Du säger inte mer om det. Innan vi går vidare till det här fantastiska avsnittet som det kommer att bli. Jag vill tacka min sponsor Aronia-butiken. De gör det verkligen möjligt för mig att få ut dessa avsnitt på ett bra sätt. Hjälper mig och pushar mig mycket mer än man kan tro. Så det här är inte bara jag vill bara sponsra jada, köp de här produkterna. De är verkligen mina vänner och en av mina största stöttepelare. Därför kommer du att få en rabattkod av mig som är AIDA10 och gäller till 24 februari. Nu ska du få se en grej här. Läkemedel förorenar våra vatten. Läkare bör agera. En färsk rapport från Sveriges lantbruksuniversitet visar att Sveriges största dricksvattentäkter, Vänern, Vättern, Mälaren och deras vattendrag är förorenade av avloppsvatten med miljögifter som är svåra att bryta ner. Över 100 kemiska ämnen har analyserats. Majoriteten var läkemedelssubstanser. Läkemedelsrester från hushåll och sjukhus kan påverka fysiologiska processer hos såväl människor som djur när de kommer ut i naturen. Det här kolfiltret från Aronia-butiken använder vi här hemma. Och det som funkar så bra med det vattenfiltret är att det är skitlätt att koppla på kranen. Så byter man ut kolfiltret var 3:e månad ungefär är det för oss. När man beställer det här vattenfiltret så följer det alltid med en sån här utbytbar filterpatron. 3-4 månader ungefär, eller beroende på, alltså om du har vatten som rinner konstant så kanske du behöver byta ut oftare, men det är sällan någon som har. Och det räcker 3-4 månader, så vi brukar alltid beställa ett gäng och så har vi det hemma och byter ut det när det behövs. Och köper du vattenfiltret här, beställer det hos Aronia-butiken, så använd koden AIDA10, det ger dig 10% rabatt. Och du får också 10% rabatt på hela sortimentet på aroniabutiken.se. Och det gäller till 24 februari, så att du inte missar det. Utöver vattenfiltret så beställer jag en massa andra saker från Aronia-butiken, för de har över 250 olika produkter i sitt sortiment. Alltså det är jättemycket, titta här, väldigt det här är mina favoriter. Älskar de här, titta här. Jättegoda till eftermiddagskaffet. Speciellt med den här hasselnötssmaken. Är du nyfiken på kolfiltret så ser du, man bara lyfter på den här kåpan, byter ut kolfiltret, det är hur lätt som helst. Så i vår familj så är det väldigt enkelt att använda det. Man bara switchar den här lilla knappen för att gå mellan kran och kolfilter. Och alla kan byta ut den, så det är väldigt enkelt. Så med tanke på de läkemedelsrester och mikroplaster och sånt som finns i vattnet så kan du se hur det här kolfiltret rensar ut det. Och för mig känns det i alla fall jättetryggt att jag och mina barn använder vatten från det här filtret och att det är enkelt att byta ut och det är ett väldigt enkelt sätt att slippa dricka den där skiten som är i kranen. Så glöm inte att använda koden AIDA10 på aroniabutiken.se där du får 10% rabatt på hela sortimentet på alla 250 plus produkter i sortimentet fram till 24 februari. Så finns massa godsaker där. Och nu går vi in äntligen på dagens ämne
Stålsätt dig, förbered dig. Vad ska jag säga? Jag är väldigt känslig när det gäller detta. När det handlar om barn så är jag som ett öppet sår. Allting som på något sätt skadar barn gör mig fruktansvärt ont. Ni som följer mig på sociala medier, ni har sett mina inlägg om gråta ut-metoden. Men jag har aldrig gått in på var den kommer ifrån och varför den existerar överhuvudtaget. När fick man för sig att nyfödda bebisar ska sova genom en hel natt? Vem började prata om att spädbarn och små barn ska sova genom en hel natt? Alla vet att bebisar vaknar på natten. Men någonstans har någon börjat prata om spädbarn och att sova i egen säng. Och framförallt sova genom natten. Det här är en sån här grej. Låt oss normalisera en grej. Låt oss tillsammans göra detta nu en sekund. När någon är gravid, är du en sån som frågar: får du sova på natten? Alla som jag känner frågar eller har fått den här frågan. Jag är en av dem. Och man förstår inte ens varför man säger det här. Man förstår inte ens varför. Det här är en sån automatisk grej som alla har hört det. Och för varje människa som skaffar barn så fortsätter den här. Det första man pratar om, det är ungefär som vilket väder vi har idag. Ungefär så. Låt oss nu normalisera att istället fråga någonting helt annat. Låt oss istället fråga: vad gör ni för mysigt på natten när ni är vakna? Låt oss normalisera den frågan istället. För att spädbarn sover inte hela nätter. Det är inte meningen. Det som händer hos en nyförlöst mamma, det är att: vad gör jag för fel? Eller: jag måste vara ensam om det här. Eller: de känner sig ensamma på natten när de är vakna och uppe. Det här avsnittet handlar i vilket fall om gråta ut-metoden och varför den skapades. Hur den skapades för att tjäna mer pesos till globalisterna. Det var typ världens längsta intro. Men jag bryr mig inte. För att det här året gör jag på mitt sätt. Allt görs på mitt sätt. Har du feedback? Skriv det på en liten lapp och sen trycker ihop den och sen gör du... Nu kör vi. Under pandemin så har många människor öppnat ögonen för att många saker som de trodde var sanna egentligen är lögner. Manipulation, narrativ, agendor. Mycket har liksom... gardinerna har dragits undan. Kulisserna har dragits undan för det här. Ja, så sent som häromdagen så dök det upp på Aftonbladet det som vi många har pratat om i ungefär 4 år. Men visst, okej. När det händer, när man blir utsatt för en sån här insikt att oj, jäklar, det där var en lögn. Vad mer är en lögn? Och jag är här för att tala om för dig att där det finns en lögn finns det oftast många. Jag kommer prata om gråta ut-metoden och hur de skapades för att ta kontroll över människor fullkomligt. För hur tar man kontroll över människor egentligen bäst? Genom deras barn. Det här kallas så fint som sömnträning. Man använder inte ordet gråta ut-metoden längre lika mycket därför att folk har börjat inse hur sociopatiskt det är. De som inte har insett det än, det är dags att vakna. Utan nu kallas det för sömnträning och det ordet, det får mitt blod att koka ännu mer. För det är inte sömnträning. Det handlar inte om att få någon att sova. Det handlar om att få någon att sluta klaga och vara tyst. Sen om de sover lugnt och stilla och fridfullt, det verkar inte vara särskilt viktigt. Om man söker upp sömnträning, du kan googla det här sen. Länkarna finns i beskrivningen till allting som jag pratar om idag. Om man söker sömnträning, då får man upp lite olika definitioner, men allting handlar om samma sak. Processen att träna små barn, att somna själva. Vanligtvis olika metoder där barnet lämnas till att gråta ut utan att tröstas. Eller att stegvis öka tiden som barnet ska vara själv tills de
faller i sömn. Och många som har försvarat den här metoden pratar om den här metoden som, nej men man lämnar ju inte barnet bara sådär rakt upp och ner, utan man gör förberedelser genom att mata dem och sen så går man iväg 5 minuter, så kommer man tillbaka efter 10 minuter sen och så vidare. Som om det är ett bättre sätt. Senare studier har visat att oavsett om det är 5 minuter eller 10 minuter eller 15 minuter så är det traumatiskt för ett litet barn när en förälder försvinner, speciellt mamman då, när de är spädbarn. Informera dig själv, är du snäll innan du lämnar ditt barn ensam i ett rum för att gråta och somna. Under industriella revolutionen skapades den här metoden. Det var då det här började. Sen har det utvecklats och vi ska gå in på hur det har utvecklats. Men man började rekommendera den här metoden i olika broschyrer och olika manualer till föräldrar som delades ut via staten och barnläkare och myndigheter och sånt här. Så helt plötsligt började det här ploppa upp lite, du vet, det började ploppa upp lite här och där, sen så spreds det och det växte. Det var här, under samma tid som kvinnor började hoppa ut i arbetslivet. Tidigare har kvinnor varit hemma med barnen, tagit hand om familjen, men nu plötsligt skulle kvinnan bli frigjord och kvinnan skulle ut och arbeta. Det betyder att nu betalades inte skatt längre per hushåll utan per person som arbetar. Så när kvinnor plötsligt var utanför huset och jobbade ungefär 9 till 12 timmars skift så behövde ju barnen vara någonstans. Och när kvinnan börjar arbeta så är det inte när barnen är stora, utan så fort som möjligt efter att barnen har kommit ansågs det att kvinnan minsann ska få frigöra sig snabbt för att gå ut och arbeta. För varför skulle mannen få vara fri när inte kvinnan kan vara det när hon har en nyfödd? Så då får vi ut andra kvinnor som går ut och arbetar genom att ta hand om andras barn. Så kvinnan går ut för att arbeta och lämnar sina barn till en annan kvinna som ska ta hand om deras barn. Okej, logiken. Vi skiter i logiken just nu. Man kan ju inte ha ammande bebisar när man ska ut och arbeta, eller hur? Och vad gör ammande bebisar? Vad gör nyfödda bebisar? De gråter, behöver amma ofta och de sover inte på natten. Men en kvinna som jobbar 9 till 12 timmar skift behöver givetvis sova på natten. Och då sitter de här globalisterna här och alla myndigheter och auktoriteter och tänker, hur ska vi bli av med den här hemska bördan av små bebisar, små hjälplösa bebisar? Hur blir vi av med den här hemska bördan? För det här förhindrar ju att kvinnor är ute och arbetar och betalar skatt under tiden som de är hemma. Det var ju det vi ville komma ifrån. Aha! Vi ska få de där små bebisarna att sova till vilket pris som helst. Och det var här manualerna började hoppa upp. Och bebistortyren började. För att klara av detta så behövde auktoriteter gå ut och säga att det här är fullkomligt normalt. Och man behövde jobba bort den här modersinstinkten, den här känslan av att reagera så fort din bebis låter eller är ledsen. Den måste ju såklart suddas ut. Och det görs bäst genom att en auktoritet säger vad som är rätt istället för det som du känner som mor. Mycket viktigt. Förvånande nog så är jättemånga kvinnor mottagliga för det här. Fortfarande idag är de väldigt mottagliga. Auktoritet går över modersinstinkt. Hela den här grejen började lite lätt under 1880-talet där föräldrar uppmanades att inte röra sina små nyfödda och inte trösta dem och inte hålla i dem. Och nu tänker du, va? Det där låter som fake news. Nope. För under den här tiden handlade mycket om att inte sprida sjukdomar, om hur sjukdomar smittar och allt sånt här. Så föräldrar blev uppmanade att inte röra sina små bebisar därför att det kunde döda dem i en hemsk sjukdom. Så föräldrar blev uppmanade att låta sin bebis sitta och skrika, inte trösta dem, inte röra dem och så vidare. Så att de skulle lugna ner sig själva. Alla som har en fjärdedel av en hjärna vet
att en liten bebis inte kan trösta sig själv. De har inte den kapaciteten. De är inte utvecklade på något sätt och behöver tröst från sina föräldrar. Framförallt sin mor, för att tanken är att en mamma ska amma och trösta sitt barn enkelt. Så här satt föräldrar och trodde att jag kommer att mörda mitt barn i en hemsk sjukdom om jag rör dem eller ammar dem eller ger dem mat eller tröstar dem när de gråter. Så de lämnade sina barn och inte rörde dem och bara gav dem mat när det var absolut kritiskt. Jag vill inte vara sån, men det här med att sudda ut sin instinkt och medkänsla och empati för att lyssna på auktoritet istället. Det var lite sånt vi såg de senaste 3-4 åren när man lämnade sin gamla mormor eller morfar eller gamla människor ensamma i ett låst rum för att man hade fått för sig att om man rör dem eller kramar dem kommer man att mörda sin gamla mormor. Auktoritet över instinkt. Under den här tiden så fanns det inget sätt att googla, uppenbarligen. Det fanns inget sätt att få tag på studier. Det fanns inga studier på det här. Det fanns ingen information att få mer än den propaganda som staten och myndigheter pumpade ut i olika små pamfletter och i broschyrer och sånt här. Så att det var väldigt tydligt. Vi är auktoritet, det här är vad vi säger. Föräldrar säger okej. De blev rädda för att döda sina egna barn genom att krama dem och ge dem mat. Där började hela den här vidriga historien. Snabbt plockades det här upp av människor som tänkte att det här går att vidareutveckla. För att nu ser vi vad som är möjligt. Det här tar oss till 1929. Där en beteendepsykolog vid namn J.B. Watson. Han var ett överhuvud på American Psychological Association. Han var alltså president of American Psychological Association. Och han tyckte hela den här idén med att små barn ska lämnas tills de själva däckar, han tyckte det var lite sexigt det här, för det här kan man göra mycket med. Så han skapade en hel grej kring det här genom att testa vad som händer om man inte behandlar bebisar som man tidigare har gjort. Alltså nära kontakt med mamman, amma, gå runt med bebisen hela tiden tills de är tillräckligt stora. Han såg möjligheten med detta och började experimentera med det här. Bland annat på sitt eget barn. Stabil snubbe. Så den här idioten kom fram till att ge barn kärlek och tröst skulle hindra dem i deras mentala utveckling. Och han kom fram till att det här skulle göra dem osjälvständiga. Om man hela tiden passar upp på en liten bebis, då kommer de bli osjälvständiga. Han tänkte att ut ur vaginan och rakt ut i självständigheten. Han hade givetvis ingen erfarenhet, han hade inga studier kring detta, han har ingen bevis på den här korkade idén eller någonting. Men där satt han och sa de här dumma sakerna för att sen få experimentera på bebisar och spädbarn för att backa denna nonsens som han kom fram till. För han ville verkligen att det här skulle funka. Så han fick staten att skapa en liten pamflett, en liten broschyr som skulle berätta för föräldrar att de skulle lämna sin 6 månader bebis sittandes själv i ett rum största delen av dagen. Det här var vad som delades ut till föräldrar för att berätta för dem att om du gör så här med din bebis, 6 månaders bebis, lämnad ensam i ett rum största delen av dagen, så skulle de bli läkare och advokater och alla dessa höjdare och domare och alla möjliga fina yrken. Därför då är de självständiga och smarta. För om man kramar sin bebis,
håller om den, matar den när den behöver och så vidare, så skulle de bli klängiga och känslosamma och osjälvständiga. Smart snubbe. Så han gick ut med rekommendationen att man skulle bete sig, och lyssna här, professionellt mot sin bebis. Den här pamfletten berättade för föräldrar att bebisar skulle aldrig störa sina föräldrar. Föräldrarna skulle inte bli störda av sin bebis genom gråt eller ständiga behov eller sådana här saker. Så där var vi nu, alltså 1929. Science, vetenskap som berättar för föräldrar att de fullkomligt ska tortera sina nyfödda och små barn, och föräldrar går runt där och men det här låter ju rimligt. En auktoritet sa så. Och vad hoppas vi för den här Watson? Vi hoppas att han ruttnar i helvetet i all evighet. Dessa barn som växte upp med den här tortyrmetoden, de skaffade egna barn. Och gissa vad de rekommenderade? Precis det som de hade fått lära sig som barn. Och sen har det här fortsatt. Så nu är vi 1985. En ny sociopat kom upp på scenen. Hans namn var Richard Ferber. Och han publicerade en bok som hette Solve Your Child's Sleep Problems. Lös ditt barns sömnproblem. Och här blev det väldigt tydligt att när ett spädbarn inte sover, då är det ett problem. Bara titeln gjorde sitt. Men den här boken blev så otroligt populär att hans namn blev en metod. Man kallade det för Ferberizing-metoden. Richard Ferber skapade Ferberizing-metoden. Den här sömnträningsmetoden innebar att bebisen skulle sova i ett helt eget separat rum, alltså inte ens i samma rum som föräldrarna, och han byggde på den här idén att en bebis får aldrig störa sina föräldrar. Och bebisen ska sova ensam i ett eget rum. Jag vill bara säga att ifall det är någon som tänker att nej, men det här låter ändå kanske lite rimligt fast man gör det på ett snällare sätt. Studier har visat på senare tid, lyssna här då, förhöjd sudden infant death syndrome risk att en bebis under 6 månader, upp till 6 månader, sover själv ensam i ett rum. Och fram till ungefär 12 månader så finns den här risken för sudden infant death syndrome, och barn ska inte på något sätt, dessa små barn ska absolut inte lämnas ensamma och definitivt inte sova ensamma i ett rum. De ska vara övervakade konstant av en förälder. Han säger att vid 3 månader startar man den här metoden. Först låter du bebisen gråta i ungefär 5 minuter. Sen går man in för att se till att men man pratar bebisen lite till man pratar den till rätta. Och bara klappa bebisen. Inte krama, inte trösta eller någonting, utan man ska bara klappa den lite för att visa att man är där. Men inte överdriva någon sorts kärlek, det vill man ju inte göra. Nej. Plocka inte upp bebisen, gör ingenting sånt. Sen lämnar du rummet. Kommer tillbaka sen efter 10 minuter igen. Och sen så går man tillbaka igen. En liten till klapp. Efter ungefär 10-15 minuter, då har bebisen skrikit oavbrutet under den här tiden. Och ofta så kräks de för att de är ledsna och har skrikit så mycket. Och för att de är rädda, skriker, kräks. Han säger här att när bebisen kräks går du bara in, torka av det så att de inte riskerar att kvävas eller någonting. Bara städa av bebisen. Fortfarande utan att lyfta bebisen eller krama bebisen eller någonting, utan bara en liten klapp, torka av spyan och gå ut och lämna den ensam igen. Du vet, jag är bara 3 meningar in i den här metoden och mitt blod kokar. Sen så lämnar du bebisen, fortsätter. Sen är du borta 15 minuter. Och sen så ökar du det här. Och det var de här korkade idiotföräldrarna som förespråkar den här metoden. De säger att nej, men man lämnar den ju inte bara ensam i 40 minuter för att skrika. Man går ju stegvis. Det har visat sig vara precis lika illa, och om en bebis kräks av att ha gråtit så mycket. Alltså, se dig själv i spegeln. Herregud, usch, fy, vidriga människa.
till slut, säger han, så kommer bebisen att somna. Låt mig flika in här. Bebisen somnar inte. Den däckar av fullkomlig utmattning av att ha skrikit och varit rädd och bedrövad under så lång tid. Så bebisen, givetvis, somnar av utmattning. Det är inte en fridfull sömn. De somnar inte lugnt och fridfullt. Det här säger han att det här gråtandet kan pågå hela natten. Så man ska bara hålla på så här hela tiden. Och till slut så ska man bara inte komma tillbaka. Efter att man har varit där och visat ett antal gånger att jag är ju här. Och så går man ut igen och det kan hålla på. Men efter några dagar ungefär så har bebisen lärt sig att sova själv. Och det här säger han då att det här kan man bara under en helg kan man lära sin nyfödda bebis att sova själv. Och när bebisen sedan vaknar så upprepar man hela den här processen. Och här är många sådana här föräldrar som förespråkar den här metoden säger också att ja, men det är ju inte lätt. Man gör ju faktiskt rätt mycket för att försäkra bebisen att man är där. Det är ju jobbigt för en förälder. Man måste ju hela tiden gå in och man måste ju ändå hålla sig vaken för att gå in där och klappa bebisen lite. Och då säger han att efter ett antal nätter så har bebisen lärt sig att man är där och att de kommer sova natten lång. Det bebisen har lärt sig är att den absolut inte kan lita på dig och att du är försvunnen och det finns ingen där som kan trösta bebisen på något sätt. Så bebisen tänker att det kommer ingen. Jag skriker, jag är bedrövad, jag behöver hjälp, jag är ledsen, jag är rädd, men ingen kommer, så det är ingen mening med att skrika längre. Det är vad bebisen lärt sig. Gratulerar, du har lyckats sovträna din bebis. Sopa! Och eftersom bebisen inte kan prata eller berätta om sin fruktansvärt vidriga upplevelse så finns det ingen som kan säga att den här metoden fungerar inte alls. Utan det här visar sig senare när de växer upp och är fullkomligt känslokalla och emotionellt döda. Så gör de det här på sina egna barn sen. Och sociopater använder den här metoden än idag. Sovträning, Ferberizing, gråta ut. Det har många namn. Sen kom ju två puckon till faktiskt. Du ser hur de här sociopaterna, de bara hakar på den här metoden och tycker att det här var ju strålande. Det här fortsätter vi med. Så en snubbe som heter Robert Buckham, nu kom han med in i leken. Han ville vara med och leka bland de här smarta grabbarna. Han och en snubbe till som heter Gary Ezzo skrev en bok som heter On Becoming Baby Wise. Att vara bebisvis. 1993 är vi i nu. Den här boken för idioter blev en succé därför att den lovade föräldrar att deras små bebisar skulle sova genom hela natten vid tiden de är 7 till 9 veckor gamla. Jag kan inte ens jag kan inte säga några av de här orden som jag vill säga nu. Om du inte har förstått detta än. Det här är sjukt. American Academy of Pediatrics har visat att det här programmet är skadligt för barn. Det vill säga att bebisarna slutar gå upp i vikt. De har alldeles för låg vikt vid den åldern. De riskerar uttorkning. Bröstmjölken försvinner då givetvis. De utvecklas inte som de ska. Föräldrar och mammor och alla de här behövde en auktoritet att berätta det för dem. Så det här pågick ju hur länge som helst fram tills att det faktiskt gjordes studier många år senare som visar att det här är skadligt. När slutade folk ha egna hjärnor? Men skadan var redan skedd för att det här med att fullkomligt tortera barn har pågått sedan 1880-talet och har fått förnyelse efter förnyelse med nya psykologer och myndigheter och staten har varit inne och gjort pamfletter och informationsblad minsann. Det fanns många böcker i detta och böckerna har ju sedan dess fortsatt att spridas från generation till generation där varje farmor och farfar till sina barn och barnbarn sprider vidare böckerna. Det här använder vi
Du sov genom natten när du var 2 månader gammal och du var 2 minuter gammal när du började gå och prata och skulle bli advokat. Vi var så duktiga. Och det här sprids fortfarande och därifrån kommer den här frågan. Får du sova någonting om natten? Som om din sömn är viktig när du har ett nyfött barn. Men det som är viktigt är att bebisen har all din uppmärksamhet hela tiden. Jag är ledsen att säga det, men det är så bebisar funkar. Men det var ju viktigt att kvinnor skulle bli frigjorda. De skulle gå till jobbet, jobba 9-12 timmar skift. Då kan man ju inte ha en irriterande bebis som behöver mammas bröst och mammas kärlek och mammas närhet. Hur ska det gå till för frigörelsen för kvinnor? Och en mamma som arbetar helt plötsligt, har kommit ut ur huset och ska jobba 9-12 timmar skift, vill givetvis tro på att det går att sömnträna en bebis som är 7 veckor gammal. Det blir inte mer misinformation än det här. Det jag sa från början, låt oss normalisera att fråga istället, vad gör du om natten när du och din bebis är uppe? Vad hittar ni på för någonting? Istället för att fråga, sover bebisen ännu? Jag har själv ställt den frågan och den är efterbliven. Jag ska straffa mig själv för att jag har sagt den här frågan. Så man blir hjärntvättad generation till generation till generation. Saker följer med ner som man aldrig ifrågasätter därför att det är så man har lärt sig. Så nu slutar vi med det. 2019, för bara några år sedan. Och nu är vi här. Nu har det gått generation. Och hela den här missinformationen kring spädbarn och deras sömn pågår fortfarande. Och det har blivit normaliserat att en liten nyfödd bebis ska sitta själv och skrika tills den kräks så att mamma eller pappa kan komma in, torka, klappa och gå ut i 15 minuter till och sen 20, sen 30, sen 40 tills bebisen däckar. Och farmor och farfar och mormor och morfar kommer fortfarande att ge de här efterblivna tipsen. För det är så de har lärt sig och de har inte ifrågasatt det. Det som de har lärt sig har kommit från deras mamma och pappa. Som har kommit från deras mamma och pappa har ingenting att göra med vetenskap eller vad en bebis behöver. Har ingenting att göra med barns utveckling på något sätt. Det handlade om att få ut kvinnor i arbetslivet och för att kunna göra det måste man få bort den här irriterande lilla bebisen som inte får störa föräldrarna och som ska se till att sova så att mamma kan gå ut och betala skatt. Så vi har det här sjuka systemet. Mammor och pappor är helt sönderjobbade, övertrötta. Och hur ser det ut när barnen är lite äldre, när man inte har en bebis? Mamma och pappa vaknar tidigt på morgonen, tvingar upp sina små barn som behöver sova mycket mer än mamma och pappa behöver göra. Tvingar upp dem tidigt på morgonen, skickar dem till något annat ställe för att någon annan ska ta hand om barnen så att mamma och pappa kan gå ut, arbeta. Barnen är borta från mamma och pappa hela dagen. Sen kommer mamma och pappa hämta dem på eftermiddagen. Det har förmodligen hunnit bli mörkt. Och sen så när man kommer hem, vad ska man göra? Man ska tvätta, laga mat, sitta med barnen med deras läxor för att skiten slutar inte bara för att du kommer hem. Alla är trötta och hungriga, börjar bråka med varandra för att alla har saker som de måste göra som ingen vill göra. Och sedan är det dags att lägga barnen. Så de få timmarna du får med dina barn handlar om att producera ännu mer saker. Handlar om att träna, hjärntvätta barnen ännu mer för de ska minsann lära sig saker och du får inte välja. I Sverige får du inte välja. Du måste skicka iväg dina barn så att de är borta från dig i, olika 8 timmar. Minst, för det finns föräldrar som pendlar också. Sen kommer de hem, du hinner knappt se dem, du hinner knappt lära känna dina egna barn. Du ska tvinga dem att lära sig en massa skit, sitta med dem gråtandes över läxor, laga mat, lägga dem och sen så börjar skiten om igen. När får du umgås och träffa dina barn? Men vet du, det är inte säkert att du ifrågasätter det här därför att du har lärt dig tidigt att barn ska minsann sova själva. De ska vara där borta, där någonstans. Inte hos dig, nära. De ska vara där borta. För att det här bandet har klippts för länge sedan. Bandet mellan mamma och barn, bandet mellan föräldrar och barn klipps tidigt.
för att de ska in i förskolan så snabbt som möjligt, för det är viktigt för deras mentala hälsa. Det är viktigt för deras utveckling att de inte är med sina föräldrar. Låter det logiskt? Inte om du har half a brain. Dessa missförstånd går från generation till generation till generation. Vinner dina barn på det här? Nej. Vinner du på det här? Nej! Vem vinner på det här? Följ pengarna. Förr i tiden så gick det alldeles utmärkt att leva på en lön. Mannen i familjen gick ut, arbetade, kom hem, familjen hade det bekvämt, man kunde leva på en lön. Sen helt plötsligt så kunde man leva lite sämre på en lön. Och kvinnorna hoppade ut i arbetslivet och då borde man egentligen kunna leva som en kung, för att nu var det ju 2 som arbetar, men så blev det inte. Nu har knappt någon möjlighet att stanna hemma med sina barn, för att fler och fler börjar inse att det här är sinnessjukt på alla sätt och vill vara hemma med sina barn, vill ta hand om sina barn, vill vara nära sina barn, men kan inte, för att det har blivit helt omöjligt. Hur kan det vara så? Och jag säger inte att jag ska ge dig svaren på alla de här sakerna. Jag säger att du ska ställa frågorna. Jag vill att du ställer frågor om allting som jag har sagt. Gå in på alla länkar som jag visade. Gå in och söker själv, letar, läser, sätter dig in i det här. Jag vill att du gör allting själv. Allt som jag sa, gå in och leta själv. För du kanske hittar fler saker som är väldigt intressanta. Om inte annat så kommer det ta dig på den här resan som jag har gått igenom när jag började läsa om de här metoderna och de här sakerna. Så vad vetenskap säger, det vet vi redan. Vet du vad vetenskap säger nu? Att män som har gjort en transition till kvinna och får läkemedel för att producera bröstmjölk. Nu säger vetenskapen att den mjölken är tillräckligt näringsrik för att amma en bebis. Det är vetenskap nu. Behöver jag säga mer? Vetenskap sa förr att det går alldeles utmärkt att operera bebisar utan bedövning därför att de inte har ingen känsel. Det kallades också för vetenskap. När du hör ordet vetenskap så ska du veta att det är någonting som någon har en idé om och sen så forskar man på det. Under den tiden tills någon kommer på att oj, så var visst inte fallet, så kallas det här vetenskap och folk tänker att det här är det ultimata svaret, den ultimata sanningen, tills någon kommer på att vi har haft fel hela tiden. Det är just en sån här period vi lever i just nu. Just nu så har saker de senaste 3 åren kallats vetenskap, som vi, några av oss, säg inte vem, har sagt att det är inte vetenskap, det är ett experiment. Vetenskap är att ifrågasätta, att testa nya saker. Men när någon säger någonting som går helt emot din magkänsla, speciellt när det handlar om din lilla bebis. Om du kan gå in till din lilla nyfödda bebis, torka av kräk för att du har låtit den gråta där tills den har kräkt och lämna dem, stänga dörren och lämna dem gråta och höra det här. Eller ännu värre, och sticka iväg så att du slipper höra det. Då är du en shit person. Alltså då är du en skitmänniska. Du är så skit till människa. Jag har inget enkelt sätt att säga det på. Folk kommer bli skitförbannade för att jag säger det här. Men skitmänniska. Skit. Tack för mig. Ifrågasätt det som kallas vetenskap. Ifrågasätt det. Låter det logiskt? Låter det vettigt? Känns det rätt? Använd din egen hjärna, även om den är så här pytteliten. Även om du har en sån här pytteliten hjärna. Så pytteliten. Ifrågasätt allting. Ifrågasätt det. Det som gör att någon annan mår dåligt, speciellt en hjälplös liten bebis som inte kan prata, som inte kan förklara, som inte kan göra någonting. Definitivt det ska du ifrågasätta. Idag hittade jag en grej. Jag läste på Hemmaföräldrars nätverk. Saker som kan skada barnets utveckling under de första viktiga åren. Och lyssna här. Det här har jag varit i många samtal om när det gäller hur barn som har blivit utsatta för sexuella övergrepp, att de inte, alltså små barn som är upp till 3 år, att de inte kan minnas någonting och förmodligen kommer de bli alldeles fine för att de inte minns någonting. Om du tror det, sök hjälp. 1.
Separation från föräldern. Separationer är enormt stressande för små barn. Om de ska lämnas bort ställer det väldigt stora krav på den verksamhet som de placeras i. De måste också ha en trygg anknytning till den som tar över från den primära vårdgivaren och inskolningen måste anpassas efter barnet. Barn under 3 år är de som har störst kortisolpåslag när de placeras i förskola. 2. Stora barngrupper. Vi vet från forskning att stora barngrupper i förskolan påverkar barns utveckling negativt. Stora barngrupper ökar nivåerna av stresshormoner, kortisol, hos barnet, vilket kan ge en olika negativa hälsoeffekter, både fysiskt och psykiskt. Flera studier visar också att stora barngrupper gör barn mer aggressiva och ger fler beteendeproblem hos barnet. 3. Få personal i förskola. För få pedagoger och ständigt nya vikarier kan leda till anknytningsproblem. Små barn behöver också socialt samspel med en vuxen för att lära sig saker och för att få hjälp med känsloregleringen. Med för lite personal kan barnets behov inte tillgodoses och många olika pedagoger som passerar i revy gör barnet otryggt. 4. Långa dagar i förskola. Vuxna har en reglerad arbetstid på maximalt 8 timmar per dag. Små barn vars känsliga hjärnor är under utveckling kan ha 10-12 timmar per dag i en stressig, bullrig miljö. Samma miljö som gör många pedagoger sjuka redan vid 8 timmars arbetsdag. En norsk studie visar att förskolebarnen riskerar att stressas för resten av livet. Trygg innan 3 heter NTNU. 5. Ständiga sjukdomar. Barn under 3 år har inte utvecklat sitt immunförsvar och förskolan är en enorm smitthärd, vilket gör att många barn behöver ta antibiotika. I en studie vid Henry Ford Hospital i Chicago fann forskarna att risken för allergi och astma var 1,5 respektive 2,5 gånger större för barn som har fått antibiotika vid minst ett tillfälle före 7 års ålder än för de som inte har fått det. 6. Och den sista. Virus och höga kortisolnivåer kan ge typ 1-diabetes. Forskning visar att virus och höga nivåer av kortisol, alltså stresshormoner, kan trigga igång typ 1-diabetes hos barn. Barn som går i förskola har förhöjda nivåer av stresshormoner under hela dagen. Hos barn som är hemma sjunker kortisolnivåerna under dagen. Barn i förskola utsätts också för väsentligt fler virusinfektioner. Där har du det. Var hela den här grejen började. I min förra video som handlade om skolsystemet så pratade jag också om det här. Varför och hur skolsystemet skapades och varför det ser ut som det gör idag. Det här är skolsystemet uppbyggt på ett visst sätt och hur man hanterar små barn och barnuppfostran är givetvis också som en förberedelse för att de ska kunna gå in i just det skolsystemet. Och för att mamma och pappa ska vara där borta hela tiden. För att då kan man påverka mamma och pappa. Man kan också påverka de små barnen. Och det börjar redan vid den här jättekänsliga åldern när de är nyfödda och upp till 7 år. Upp till 7 år är barn som svampar. De kan inte sortera. Allting är sant. Allting är dödligt allvar för dem. Det är vi som föräldrar som ska visa dem vägen, som ska lära dem, som ska ge dem all form av känslomässig trygghet. Ja, jag är förbannad. Om inte du är det också, då kanske du inte förstår allvaret i detta eller hur många bebisar och barn som har lidit under väldigt, väldigt lång tid och det är upp till oss att se till att den här informationen delas, sprids och att vi kapar den här skiten vid fotknölarna så att vi slutar med de här vidriga råden och se till att bebisar får den trygghet som de behöver. Det är nog med skitsnack till föräldrar.
Gå in också på Awakening Revolution, prenumerera där. Där kommer det komma upp massor med verktyg och metoder som ska hjälpa människor, som ska hjälpa föräldrar och barn att lära sig empati, kärlek, alla de här sakerna som kommer skapa en ljusare värld. Jag har massor med nyheter som jag jobbar på, som jag ska berätta om. Men det kommer. Nu säger jag det inte fler gånger. Gå in och prenumerera, gilla skiten ur den här videon så ses vi nästa gång. Hej då!